Alexander Nilsson med tur 53.09. Vi har från morse en guldmedalj på junior-SM, Axel Pettersson som är på den 5:e banan, och två från SJSM, Petter Fredriksson som är på den 6:e. Spetsar över sin stil här, Alexander Nilsson med tur, 25-16 nästan sekunder före övriga. Vi har ett svenskrekord som är till 51-35 och Pontus Renholm ligger tillbaka 5 år i tiden. Se om vi kan få nosa i närheten, men vi inte håller vägen fram. Vi har Alexander Nilsson i en ganska klar ledning och i mål på kvinna 52,46. Supernaturus Alexander Nilsson först in med handen. Axel Pettersson in på en andra plats, 53,12 och 3 i mål.